Varför skriker du? Nej, gå ner från bordet. Gå ner från bordet. Nej, man sitter på stolen. Gå ner från bordet. Jo. Gå ner från bordet, Liv. Gå ner från bordet. Så, man sitter på stolen. Man sitter på stolen. Varför bråkar du för? Hörru, så där gör man väl inte? Vad gullig du är. Varför skriker du så där för?